Ja, det kanske var det inne. Hur känns det idag? Det känns väl sådär. Sitta på sidan. Lite stelt, men det ska opereras idag. Så förhoppningsvis så går det framåt efter det. Smärta har det varit förstås. Mm. Det har varit fantastiskt lätt att sova. Nej, men det är klart att det blir lite andra positioner och det har varit lite svårt att sova, men ja. Det är väl inte det största problemet. Det är värre när man är vaken och känner efter att man inte kan spela här. Så det känns lite konstigt där på sidan. Vad räknar du med själv? Hur länge blir du borta? Jag ska väl inte räkna, utan det får de som vet lite mer om det här göra. Men någonstans runt 6 veckor har jag hört. Och sen får man försöka sätta mål och försöka komma tillbaka så snabbt som möjligt och känna lite från vecka till vecka hur det känns. Det har varit mycket snack om den här tacklingen. Vad är din uppfattning? Min uppfattning är att man inte ska köra över någon som man ser är i en position där man inte riktigt kan ta emot en tackling. Och det var jag inte i den positionen, och på det viset så blev det ju en skada. Och det vet jag inte om folk tycker att det är speciellt tufft att köra på någon som jag säger inte kan riktigt försvara sig. Då får det stå för dem, men jag tycker att det är ett fegt sätt att spela hockey på. Okej, vi önskar er lycka till med tillfrisknandet. Tack Jörgen. Tack.